Räkna ner. Då kör vi om 3, 2, 1, go. Döda jäveln! Kom inte det, va? Glömde pre-bot. Pinsamt. Jag har ingenting på Nyxa. Så hon är helt buggad den här bossen, fan. Kommer lägga slötåten borta vid Lotex. Kom igen nu, grabbar. Hej, Carl. Jag måste frysa. Jag kommer checka honom. Oh. Han dog bra. Det är det viktiga. Kom igen nu, grabbar. 32%. Dominaten, sista tror jag. Ja. Dominerad. Ta lite stack som du kan och bolta upp din mana. Du har bra interfas på. Och ta era pelare. Kom igen nu, grabbar! Tackar ro. Var bäst i världen, var bäst i världen. Hjälp till hela. Var är vi på? Jag vet inte. Ja, det kommer nu. Det är bara... Ta nästa tävling. Pierce den nästa, tror jag. Jag hjälper till att hila. Jag är inte mycket coolare nu, så vill jag ifall jag får den här grejen på sådant. Den på 35, ni kommer most likely behöva chilla. Mm. Jag vet. Mm. Chillar vi 15? Inte mycket dock, inte mycket dock. Lite. De är relativt jämna. Glöm inte de som spunnar faran. Ta nästa Terrence. Jalla. Terrence tar nästa interrupt, jag gillar. Chilla nu. Eller nej, nej, chilla inte. Vad tror du då? Döda. Ska vi döda eller chilla? Alla kan döda. Döda bara. Mm. Jag är full mana, jag kommer spam illa dig och mig, Terrence. Borde inte behöva hila någonting. Vi kan köra mana för när vi kommer in. Kalla. Fast inte på jag igen. Yes, please. Stå inte på mig nu. Stå inte på Kalla. Kolla skallen allihopa. Kom igen nu, grabbar. Alla på den gröna. Ge en aggro nu. Plocka inte aggro nu. Ja, men nu är det typ omöjligt. Slow. Slow när går. Perfekt. Det blir mycket DPS nu, för det är både mig och Neven som är... Jag kopierar av reflexet. Ja, gör det. Ja, du har. För med dubbla... Manet har ju länge också. Chocka dig efter. Jag blir dum minion, fast du kan köra ditt manu också. Så himla. Mm. Himla nu. Himla nu. Vi är på Marine-målen, men jag är så jag har koll på de där sedelserna. Vi flyttar fram nu. Nästa elektrikut bara. Vi flyttar fram. Nästa elektrikut. Ser ni vad som händer? Alla följer efter den gröna. Vid nästa elektrikut skulle du röra en CD-wrap. Jag kommer kolla ut den också. Jag sover. Jag sover. Jag har lite problem med barnen här. Jag tror.
om 1%. Alla nu är Crackle kan lägga sig till igen. Kör nu. Håll alla uppe. Kom igen nu, grabbar. Kommer köra barrier nästa. Vad bäst är väl? Ranged. Ja, barrier på nästa. Då flyttar strax fram. Dominion. Shadow finns slå på mig. Dismissar den. Jag kommer ge dig var en plague nu. Det är det bästa jag kan göra. Hur chockar man? Jag håller med i den här. Ja, Crackle. Kom igen nu, grabbar. Du har en. Vad har vi till nästa? Vad har vi till nästa? Ingenting, tror jag. Kom in på mig, Silva. Jag chockar lite. Dö inte bra. Ligger det eld åt några fan. Kan jag chilla mig och... Jag följer efter honom och tyst nu. Vill ni att jag ska köra Divine Hymn på nästa? Cracko? Jag samlar stacks nu. Jag fick inte upp slöt åt. Kommer komma en Crackle alldeles strax. Nu. Jag kommer köra min Divine Hymn på den. Kör Divine Hymn. Hallå. Jag lopp finns på kilda. En mot Raiden. En mot Raiden. Det är den enda som står uppe just nu. Du har inte Raidwall till nästa, varför då kör jag Divine Hymn i så fall? Nej, 15 sekunder. Ni får heala lite extra, jag flyttar fram en bit. Ja. Ni får heala lite extra, jag kommer skjuta. Jag har ingen cool av nästa Crackle. Ja, jag sket på att blocka. SS och Gelda. Kom igen nu, grabb! Bara ta er de 20 sekunder. Flytta fram en bit. Jag måste blocka strax, för jag, min mana är inte perfekt. Bra, bra, bra. Bra, jag kopierar av dig. Då jag drar himlen om du har... Du har nu. Kan inte göra nu, du crackar, det är crackar. Nej, fan. Du drog ju. Jag måste mig nu. Du flyttar fram en bit. Ja. Kommer nog komma en ganska snabb crack nu när både jag och Emil som har den här. Misshandlar. Jag känner mig nu. Vad har vi för serie på den här som kommer nu, Crackalum? Tror vi har barrier uppe? Ja, kör Raidwall. Ja, jag vet inte. Jag kommer köra till Starsen. Jag flyttar fram en bit. Ja. Kommer nu, grabbar. Hålla uppe. Jag barrier. Vill du komma igen? Barrier på nästa. Fnissla lite. Den drar vi blandas. Nästa kvart 5%. Kom ihåg att stacka nu Raiden, för jag ska snart över. Ja. Manat är längre. Jag blir minion här, jag kommer. Du är chockad också. Nej, mot Raiden. Självklart. Var beredd med Baron, stå i denna loopa. Jag vet inte vad det är. Vi får kolla. Elden är lugn, den går att ta. Ja, kör BL nu. Elden ser jättebra ut. Jag vill inte potta skit. Jag är MC. Du tjockar sen från. Bra, jag tar stacks, låt hylla upp i kallarna. Kommer eld nu? Jag går ur, jag riskerar ett eld. Kommer den, grabbar. 20%. Crackle, har vi något? Healing taken uppe. Ja, vi har ingenting. Vad har vi för nästa, Crackle? Eld. Eld är med. Ut med den. Du flyttar fram. Bra grej. Har vi något till den här Crackle som kommer? Det sista som kommer? Nej. Kommer den Adoraden igen? Adoraden? Ja, det har den. Ut med den bara. Perfekt. Crackle. Den efter mig. Pumpa heal på jag också vinner. Hellstorm! Alla är helt fred. PSP killa. Alla är helt fred. Labra HP. Ta jag som bara. Akta eld. Hoppa chansen ut. Jag samlar lite.
Stå inte eld bara. Ingen stor eld bara, grabbar. Kom igen! Kom igen nu för fan! Kom igen nu gubbar! Nej, rätt gubbar! Såja! Åh! Oh! Du dör en liten äcklig och blå! Såja! Hata drakar! Ja! Hata drakar! Fan för dem alltså! Åh! Oh! Aldrig med en drake i hela mitt jävla liv! Bra gubbar! Bra healers gubbar!